Vid sjön Sommen och Svartån, alldeles i norra utkanten av Tranås, ligger en vacker bana som fostrat bland andra USA-proffset David Lingmert. Vatten är det gott om i den här miljön, och då tänker jag inte bara på vattenhinder, utan att det finns både båtbrygga och badbrygga nedanför Tians grin. Ja, det är ju gött väder, så ett tag tänkte jag att man kanske skulle börja dagen med ett dopp. Men jag känner att just idag så blir inte det mycket till uppvärmning. Så det får vänta. Tranås är en blandad park och skogsbana. 18-hålsslingan invigdes 1979, och som sagt, här finns en hel del vatten. 12:an, Klara, vad finns att säga här? Även kallat sjöhålet här på Tranås. Svartån ringlar in och det är vatten över hela hålet. Ja, men för Magnus är det 130 carry, men för dig då? Ungefär 100 är det, så det ska nog inte vara några problem att få över den, tror jag inte. Vad känner du när du hamnar här på 12:ans grin? Ja, det är ett jättefint område. Man kommer från tre olika håll med tre griner på ett litet område. Jättehärligt. Ja, ja, det är bra. Artonde, känslan där? Jag brukar ha en bra känsla när jag kommer upp på artonde. Ofta med vind. Brukar vilja slå en liten fade här för att få det bästa läget in mot grin. Det är ett av mina favoritinspel. Det är så vackert, du har zoomen bakom och så dammen, och så behöver du precision för att komma till flaggan. Bra fart. Ja, det är bra, Magnus. Det är bra. Nära. Ja, det är bra. Lätt par. Ja, det är bra. Tack så mycket. Tack själv. Tack. Bra spelat. Tack. Tack. När tidningen Svensk Golf skulle bedöma restaurangen så gav man betyget 6 på en 5-gradig skala. Höga förväntningar alltså. Men vi blir inte besvikna. Norraby Krog driver också ett litet hotell, så vi bestämmer oss för att bo kvar. Och då kan man ju ta en motionsrunda. Eller fiska. Eller också kan man göra allt det där imorgon istället. Och bara vara väldigt nöjd med ett kvällsdopp.